heter Sixten Blackstock och detta är min skolcheck. Men vi börjar från toppen med ett kantag i transparens. Väldigt trasiga människorna. Och ett effekt eldraskare i krom. Flavorsess. Den ja. Och ett plantheadset i svart. Som är ganska bra. En flamongofolk i krom. Som jag fick för några dagar sedan. Och ett par tilt Isaac Miller med SKF-kulagen. Och kebab också. En blunt grip tape som är väldigt trasig. Den är grov. Ett Epic Lingworm deck. V1 med en etikbroms. Och här kommer ett blocktest.